videon är gjord i samarbete med Ivy Rebel. Och det känns så jäkla kul att få göra det här, för att jag älskar deras kläder. Jag kommer ihåg när jag köpte min första klänning därifrån. Smaragdgrön, skitsnygg palettklänning. Hade på nyårs 2012. Jag kan vara en av de första kunderna. Axelvaddar. Undrar om jag har den. Så nu ska jag visa upp massor med snygga höstkläder. Och hösten, alltså det är verkligen min favoritklädessäsong. Pälsar och skinn och då känner jag lever. Det är så mycket snyggt. Och allt som jag kommer att visa nu finns länkat i beskrivningen. Och jag har en rabattkod åt er. Sandra20 ger 20% rabatt på allt. Alltså nyheter, rea, allt. Okej, håll i er. Först ut, alltså ni ser ju kanske pälsen här. Jag saknar ord. Som man säger i folkmun, to die for. Alltså den här gör ju allt. Matchen här med ett par jeans och en tisha. Man är fashionista utan att anstränga sig liksom. Nej, alltså den här är så jäkla cool. Jag känner att jag fick typ en ny personlighet. Jag är en cool brud liksom. Man fuckar inte med mig. Alltså antingen har man den till festen, klänning. Men som sagt lika snygg till bara ett par jeans och en tisha. Så skön, varm, perfekt. Perfekt nu när hösten är här. Nej, den här är ett måste. Ni ska få se vad som döljer sig här under. För det här är den snyggaste skinnbrallan jag har ägt i alla fall. Älskar detaljen med dragkedjan. Ganska höga midjan. Skulle jag bara köpa ett plagg till hösten, då hade det varit skinnbrallan. Och de här sitter som en smäck. Både materialet och passformen får 10 poäng. Tröjan, perfekta höstplagget. Jag älskar att matcha. Alltså skinnbralla till stickad tröja på vardagen. På festen, ja då tar man lite toppen. Men nu är det vardag idag då. Så då har jag den här. Och den här fanns i fler färger. Det är som ändå kul va? Det är en svart stickad tröja. Men det händer ändå något. Ni ser att först är det stickat så. Sen är det stickat så. Och så turtle. En liten halv turtleneck skulle jag vilja säga att det här är. Perfekt till vardagslivet. Jag undrar om den här är min favorit. Fast det är svårt att säga. Men alltså den här är så jäkla snygg. Jag känner att jag kan begrava sin här outfiten. Jag älskar ju kavajer. Alltså det är ju tidlöst, klassiskt. Det är alltid snyggt, man känner sig alltid snygg. Och att den här är rutig. Och det var så snyggt tycker jag i just de här färgerna. Röd, vit, svart. Och den magiska pricken över i ett. Bandet i midjan. Nej, alltså jag älskar den här outfiten. Känn mig som en äkta revelista liksom. En cool tjej som vet vad man vill här i livet. Jäklar. Har ni spannat in skon? Alltså för det första, de här är så sköna. Så bara där får den plus. Alltså jag skulle typ kunna köpa en sko bara för att den är skön. Det betyder att nu är jag en vuxen kvinna. Och jag tänker på bekvämlighet. Alltså det här är ju höst. Perfektion. Älskar den spetsiga tån. Detaljen med guldkedjan på insidan. Och att det är ett mocka parti här. Nu använder jag ordet perfekt mycket känner jag. Och det är inte ofta jag gör det när det kommer till faktiskt. Jag är ganska hård när det kommer till passform. OSV. Men alltså jag tycker att det här är perfekta höstkollektionen. Alltså att kombinera mysigt och snyggt. Jag tror det är det som kallas livskvalitet. Det här är bland de mysigaste tröjorna jag har haft i mitt liv. Den är alltså hårig typ, om man kan säga så. Fast inte på ett äckligt sätt. Utan bara skitmjuk, snygg zebramönster och sen de stora ärmarna. Som alltså både adderar extra myseffekt tycker jag. Men även snyggt, jag har alltid älskat långa armar. Jag tycker att det känns typ lite sexy. Både lång och vid. Och ni ser, alltså matcha till en skinnbralla. Hur snyggt som helst. Den här funkar ju lika bra så här myskul med polarna. Eller en dag på kontoret. Vi ska ut på restaurant. Jo, den hänger med. Den här dagen kan jag ha väntat på i hela mitt liv, cirkus. Den perfekta kostymbyxan. För det första så är de så jävligt sköna. Alltså blundar jag så här. Är det här mjukisbyxan eller är det kostymen? De här är skönare än mina mjukisbyxor. Perfekt längd och detaljen med skärpet. De här är också så tidlösa och funkar både fest och vardag. Och det är fan såna plagg man ska satsa på. Det är liksom min nya vuxna sida som talar här idag. Och toppen kan vi gå in på. Jag älskar när man visar axlarna. Så kvinnligt och sexigt. Men materialet är som, ja, det är som bara snyggt och lyxigt. Och jag kan faktiskt inte säga vad det är. Men det är ju så väldigt jättestretchy. Kolla så fin. Hello honey. Oh, you're home early. Fattar det, säger till sin kille liksom. Och så kom den. LBD. Det är lite black dress. Älskar detaljen med det här. Att det är öppet på ena sidan och tvåstråkad på andra sidan. Längden på den här klänningen är perfekt.
Och jag tycker att det är så snyggt när den är så här ribbad. Nej, alltså jag känner mig så fin i den här. Kedjeskärp har jag älskat sen det kom. Alltså nu har jag ett gäng. Men jag måste säga att den här, det här är next level kedjeskärp. Det här är lätt det snyggaste jag har sett. Jag älskar att det är så här stort, maffigt liksom. Det ser lyxigt och dyrt ut. Det ser ut som det här, det är rejäl och det är kvalitet. Sen vet jag inte om det syns detaljen att alltså här utanpå är det som lite sträckad metall. Och här inne är det helblankt. Och den här kan man ju ha till allt. Tänk er typ till kavajen. Alltså, vill jag piffa upp den någon dag? Byta ut det tillhörande skärpet till den här. Nej men alltså, förstår ni hur mycket snyggt jag har visat idag? Och det här liksom, det är bara en del av allt som finns på hemsidan. Och dessutom så kom det nyheter varje söndag. Som sagt, Sandra20 ger 20% rabatt på rubbet. Och jag har länkat allting i beskrivningen. Då ska ni få se vad jag gjorde i helgen. Och det började faktiskt lite i kaos. Så bra. Underbar start på morgonen. Alltså när jag lovar, jag tappar den inte ens högt. Alltså det måste ju vara... Fan. Alltså när jag har hållit i mobilen har jag hört att det har varit lite löst. Men nu tappar den alltså och nu är det ju totalt kört. Alltså det här är ju bara att kasta i återvinningen. Den är fortfarande igång. Det enda som händer, det enda som händer är att det lyser en liten blå prick där. Men det kanske räcker, det kanske funkar. Det är det som behövs. Åh, nej men där kom de här linjerna jag har saknat. Gud, där kommer de, ja. Så bra. Och det här är som ett roligt spel. Varje gång man trycker händer något nytt. Så ska vi se, vad bra. Jag hade ju inte mycket till val. Det här ska ju vara en kul dag om man köper en ny mobil. Ja. Som jag bara så jävla superförbannad. Jo, det ska ju vara den bästa dagen i livet. Jag sa just det, att jag kom på nu att jag drömde om mobiler under vatten. Att det var någon som hade sin mobil under vatten. Och den här någon måste då vara jag. Jag köpte. Oj. Du hade inte tillbaka på spänningen där. Nej. Jag fann ju inte det, precis som första natten. Så det tog i alla fall en guld. Men är det här guld? Den var ju typ ful. Nej, den är ju jävligt bräck. Den är ju rosa! Oh. Nej. Det här är den ju. Jag köpte ingen plastskärm, hur dum får jag vara? Det är ju en bra skärm. Den ska ju inte tala jävligt mycket. Jag hade då ingenting på min förra telefon under 2 år. Jag tyckte den höll sig bra. Det här var en box igen. Jag var tvungen att köpa en ny mobil. Sagt om inte annat. Om inte annat så byter du och jag, eller vadå? Nej, jag tänkte vara lite provocerande och positiv. Det är inte lägen på det. Vad tänkte du säga då? Jag tänkte säga om inte annat så känns det bättre när du köpt din nästa telefon. Det var det sämsta jag hör! Ja, men det var ju dåligt. Jag skulle säga det. Men simportet hade du tagit ut, eller? Det var snyggare med rymdgrå. Men fan, vad tråkigt. Det såg inte ut så här på bilden på hemsidan. Jag visste ju att hur det skulle se ut. Du visste ju, varför sa du inte att det var ful då? Du sa ju att guld, ja men guld blir det. Det här är inte guld. Jag tycker att den är snygg, absolut. Och som sagt, det är tråkigt att köra exakt samma telefon. Ja, det är det. Eller, oavsett om jag hade tyckt att det var lite fulare hade jag ändå kört. Okej då. Känns ändå skönt att ha en skärm. Den här har blivit, ja. Den här var ju krossad här fram också ju. Det var ju inte liksom bara baksidan här. Jag kanske ska säga så här att vi är på väg till stugan. Det här är vår sista dag tillsammans som par. Som sambos i alla fall. Ja. Så det började inte så bra. Först är alla arga på mig. Alla i Skellefteå kommun är arga på mig. Nummer 2, då tappade jag mobilen. Jag vet inte om jag sa det, men jag tappade inte ens hårt. Det var en liten lätt knuff kan skulle jag säga. Ja, det var väldigt mjukt. Såg du det? Nej, men det var när du tappade allt. Typ, när du flög kamera och... Nej. Nähä. Det här var inne på toan. Ja, jag åkte på okay, toan där. Ja, okay. Och den for ut ur morgonrocken när jag böjde mig ner. Ni får göra någon här inställning. Fan, jag måste ju ha wifi! Måns! Ja, men ta från mig då. Jag har i alla fall slutklänsel idag. Vad tycker ni allihopa? Jag har en grön dress för att passa in. Måns säger att vi ska plocka svamp och bär till middag. Det var jävligt trevligt att plocka lite kantareller, lite trattkantareller, lite kalljohan, fiska lite abborre. Ja, men hur lång tid tänker du att det ska vi äta nästa vecka eller? Loppa 1, 2, 3, har du satt dig själv? Va? Ja, det tror jag. Jag är jätteonöjd med färgen alltså. Du ska alltid sitta på baksidan. Vem vill ha rosa telefon? Det är det absolut fulaste man kan ha. Min mamma har det. Det är guld här på sidorna, det här är guld. Eller hur? Ja. Men det här, vad är det här? Ja, den är en grädde. Nej, nej, välling.
Okej, nu måste jag försöka ändra mitt humör alltså. Men det är inte lätt jämt. Alltså, jag har vaknat på fel sida. Och som sagt, jag har haft så mycket ångest den här veckan. Det har bara känts som det har hänt massa dåliga grejer. Och så hände nu med min telefon i morse. Och då, det kändes verkligen som... Ja. Jag har känt hela morgonen att jag vill bara grina. Och jag har inte grinat på jättelänge. Jag har hållit allt inom mig. Men det känns ju inte friskt mot morgon, så om jag ska ha en suris så jag måste försöka vända på det här humöret. Vi är liksom på stugan nu, det kanske är den sista somriga dagen. Jag har lite ful telefon, eller är den ful och så. Ni får inte kommentera att den är ful, även om ni tycker det. Ja, men den är ju ganska snygg. Men varför är den grön? Alltså det här är ju inte guld, alltså när jag är lurad. Vem köper en telefon utan att kolla hur den ser ut? Ja, det är ju såklart Sandris en Lindahl. Ah, ja, jag har i alla fall en telefon som fungerar. Just nu har jag i alla fall en man. Jag hoppas att han inte gör slut. Och han har en katt. Jag har en man med en katt liksom. Jag tänkte bara igår hur mycket jag saknade en katt. Jag ska bara gå och visa den där. Matte, här nu! Hej! Oj, du är så fucking stor! Är han större än Theo? Vad väger han? Jag tror han fan väger mest i familjen i alla fall. Vad? Mer än dig? Nu filmar... Ser du vår första film? Ja, nej. Det här är content. Jag håller i en katt. Okej. Ja. Shit alltså. Jag är lite rädd faktiskt. Det är det. Länge sedan jag hade i en katt. Den har varit jättetung. Ja. Du kände ju också det att du ville inte lyfta Theo det första över du gjorde. Nej. Jag ville ju lära känna varandra. Jo, verkligen. Att de verkligen. Bara skulle komma fram och lyfta dig eller mig. Exakt. Ja, jag är på toa det första jag gör. Ja, nej. Ska du ta med den? Jag kanske ska göra det. Så nu ska ni få se where the magic happens. Okej, fick en fluga på huvudet direkt det första som händer. Man kan inte vara fisförnäm när man är här. Det är ett som är säkert. Jag sitter så var en spindel här också. Men det är Sandri som håller sig lugn och känner så här. Jag ska inte gripas av panik. När man är ute i naturen, då finns det olika insekter. Så är det. Det här är min matchande skogsoutfit. Vad tycks? Den ska ganska sassy. Passar min nya 40-telefon. Jag vet ni, faktiskt jag kom på idag. När allting i livet suger för mig, då brukar jag tänka så här. Jag har i alla fall ganska långa ögonfransar. Och en snygg kille. Vad är den snygga killen? Vad kör du älsklingen? Jag ska bli snäll nu. Hallå? Vad kör du? Hej igen. Hör du inte att jag ropar på dig? Jag sa, vad kör du älsklingen? Jag ska bli snäll nu. Ska vi ut och plocka bönor och bär då? Jajamän, nu sticker vi ut på blåbärsjakt. Det var lite kallt så här. Ja, men jag tror det kommer vara skönare. Jag har ingen jacka med mig. Men i skogen är det något skönt. Här har du en annars. Rämma på den här. Det där är inte min stil. Fan, jag har nästan ingen batteri. Mm, men du har väl laddat? Nej. Har du? Nej. Men vad är det för typ av laddare? Min USB. Det här fan det. De här vi köpt. Benbollar. Var du hungrig? Mm, äter hundkarameller. Du tyckte det där är kul. Har du sett det? Ja, jag tyckte det är lite kul. Men jag rämmar på med byxorna och sen ska vi ge oss ut i skogen en sväng. Ja. Ser du någon blåbärsplockare? Ja, va? Var har ni blåbärsplockarna? Ja, jag ser dem. Thank you. Så ja. Stick vi. Make me blind. It will always be there. Var fan stigen? Här mina vänner är min mormors gamla stuga. Här inne hade mormor typ en gunghäst som vi lekte var en riktig häst som vi byggde hagar till. Här är det. Inte så mycket mer att se faktiskt. Än att så här såg det ut. Där är den. Krakoja. Den var vi typ aldrig. Den är ju så jävla kul. Vad ska man göra där liksom? Ja, men man hade fantasi utöver det vanliga. Utom att man är nästan lite sent ute. Man börjar ruttna. Och stå hångra i skogen istället. Ja, så jävla vackert var älskling. Ja, det var jättemysigt. Säg det du nu. Fan vad fan är flisa här som äkta par. Ja, det var mysigt. Filmade du på mitt ben? Ja, du stod ju som så snyggt. Ta på spill i skogen. Ja, jag vet nu man gör en på spill, men vi provar en.
Du får inte samma glow som man får här. Kolla, det är det här glowet. Nu. Kan du någon svampsorter? Va? Mm. Är det fikkantareller? Kanske. Heter de så? Ja, jag tror man kallar dem. Jag vet inte vad de heter på riktigt, men man kallar sig fikkantareller. Jag vet inte vad fan vi ska fortsätta på den här resan så jävla mycket längre. Fan, vi har blåver på skorna. Mina nytvättade. Du har det, ja. Men då ska vi komma hem utan ett endaste fynd eller sko? Nej, det kan vi inte göra. Då hade vi plockat ett blåbär i alla fall. Jo, men jag åt det. Fan. Vad är det här då? Toppisar. Toppis! Du är ett öga för svamp. Ska jag äta den? Ja. Men det är mons, det kan vara farligt att stoppa i sådär. Smakar det något? Ja, det är konstigt. Det smakar ut svamp. Det här är en annan du kan prova. Vad är de här då? Finns ingen app för det här? Gör det? Svampguiden eller något sånt där. Den här såg fan inte god ut. Den här är någon redan äter på. Björnar kanske. Ja, men sakta med säkert så är något svamp. Jag tycker i alla fall. Här är Carl Johan. Nej, inte vara rundare och tjockare. Carl. De ska ha ganska fet kropp. Ja, precis. Det här är en. Nej. Är det de man bryter i som blir lila? Det stod det ingen om. Fuck! Kolla så snabbt jag är igenom. Shit älskling, jag hann inte få med. Lukta. Ta med den här. Okej, får se på den. Det är kanske en gallsopp. Nej. Stensopp. Kan det vara. Fast lite ruttnare var det egentligen bara. Exakt. Oj, oj, shit! Det nej, det är fan sant. Den var stor och jag rör den här. Åh oh, fy fan. Och klövdjur har gått här. Rådjur. Ja. Snyggt lokaliserat. Ganska nyligen. Att... Hur många timmar sedan? Lukta hur många timmar sedan? En. Nej. Ja, och mindre kanske. Nej. Jag lovar. Ska vi nöja oss med de där två? De här två giftsvamparna. Ja, precis. Den här är jävla kladdig som fan. Någon snigel är inne och suger på. Jag går hem och öppnar en bubbel trubbel eller sånt. Ja. Äta gott. Vi har köpt ner med sushi från ett nytt ställe. Så det blir spännande. Oj! Jag hade en snabbis eller? Snälla du, kan vi ha en video utan sex skämt från Måns? Oj, shit vad snyggt! Ja. Visst? Wow. Är det olika eller är det samma i alla de här? Nej, det är olika. Det ser riktigt bra ut. Gör du? Mm. Får se hur den där smakar då. Jag har glömt den här i frysen en gång. Så det har jag varit innan sis. Undrar om bubblorna klarar sig då. Det finns nog bubblor i en, det tror jag. Men det kan ju vara sämre. Undrar, tyckte du kanske att jag fick här eller? Ja, jag sa att det bara från dem. Jag vet inte hur fint vi vill ha det. Nej, det är ändå stuga. Precis. Skål! Skål! Det var snygg flaska. Jättesnygg flaska. Kommentar? Ja. Jag tycker hon är goa. De är dock lika goa som dynamiten. Men kan någon slå dynamiten? Nej, jag tror inte. Even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy? Jävligt god sushi var det i alla fall. Nu är klockan typ 7:30. Typ. Vad ska vi göra nu då i frågan? Måns mamma kom hem sen. Och då ska vi basta då. Ja, de var sugna på bastu och spel. Mm. De var ju med en i alla fall. Mm. Men tvättade hon sig. Ja, tvättade. Jävlar mot katten. Mm, det är mot alla söta djur. Alltså, det är också ibland ju. Gör det? Jag hade fått bättre humör nu. Sådana mycket utbrott jag har haft idag. Kanske ska köra chat med det. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. Oh yeah, där. Mm-hmm. Goda. Mycket. Kör vi Chicago nu. Okej. Jag kan ju inte, så du måste lära mig. Kan du folka? Okej. Det går ut på att få 52 poäng, då vinner man. Ja. Vad händer på mer då? Ja, det gör ingenting. Okay. När du har 42 poäng, så har du köpt så. Och då får du inte byta längre, du får inte byta kort. Eller du kan få fem kort. Ja, också. Och sen då får du titta på dem, sen får du välja vad du vill ha kvar inte. Så du kan snarare, sen kommer jag ju det. Jag har så mycket inte. Triss, vet du vad det är? Tre likadana. Mm. I don't know what you see in me. I'm not good for you, can you see?
Ska man börja med lägsta? Nej, det skulle du inte gjort. Nu hade du alltså fått 15 och jag fått 0. Fy fan, jag hatar det här spelet. Men hur var det nu, blandar du delar på mig? Jag kan ju inte blanda. Jag kan inte använda. Nej, men det går att blanda på andra sätt. And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy? Tillbaka i city. Och jag är faktiskt lite stressad nu. Jag har Dara Pant nu klockan 10. Så. Det är inte ens ut som samma människa som vanligt. Nej, men det gick bra som vanligt, för jag kände mig lite känsligare. För de senaste gångerna har jag känt så här, alltså jag känner absolut ingenting. Det är lite, alltså typ nästippen och ögonlocket, det är lite obehagligt. Ska jag ligga och slappna av lite grann, så hörs jag hemma igen. Vad fan händer? Jag skulle precis skriva ner lite på handlingslappen. Och så bara, vad är det för kletigt? Vad har jag gjort? Tillbaka i hemmet. Och jag är typ ingen röd. Jag har bara lite fin attack just nu igen. Ja, det blir peppar. Som jag, det jag sa i förra videon, bara, nu börjar min hy bli bättre. Då fick jag sen fin utbrott. Men jag tror att det var bussprayen. Och för att jag alltid rör på mitt ansikte. Det är alltid då jag får finnar. Sen tror jag inte att det var bra att basta med smink. Det kändes som att det kanske är jättedåligt, tänkte jag sen. Men just det sist jag lämnade er var jag ju kvar i stugan. Och som vi sa så skulle Måns mamma och hennes man komma senare på kvällen. Och det gjorde de helt enkelt. Och då bastade vi. Det var typ det vi hann göra. Basta och åt kvällsfika. Och det var ändå jättesent. Så jag tror att vi typ, vad kan det ha varit? Typ 2 när vi la oss. Men det var ju verkligen en skitmysig dag. Och sen var det söndag. Då skjutsade mamman hem oss. Och sen så skulle vi oss. Alltså nej, vi började typ grina. Vi har ju ändå bara sett på helgen. Ja, det skulle säga var att Måns skulle flytta tillbaka till Umeå. Jag kan inte säga de orden. Och det kändes mycket värre än vad jag någonsin hade kunnat ana liksom. Och det är det, vi har ju bott ihop nu i sommar. Men innan dess så träffades vi ju bara på helgerna. Men det är väl en annan grej när man har provat på. Nu vet man vad man förlorar. Åh, nej, det var fruktansvärt när han for. Gjorde det ändå ganska snabbt och smärtfritt. För att båda tyckte det var så jobbigt liksom. Typ när han sa liksom, hejdå älskling. Hejdå. Då var det. Alltså jag grinade typ såhär 6 gånger på den dagen. Alltså jag vågade inte ens gå och lägga mig för jag tänkte att det kommer vara så ångestfyllt. Och när jag tänkte bara, när jag skulle he på en bok och... Då var jag, vad ska jag tänka på? Alltså, jag sov ju så bra med Måns och jag mår så bra med han. Och han är världens mest underbara människa. Alltså han är så snäll och fin. Och nu är han helt fantastisk och jag saknar han ju redan. Och hur fan ska det här gå liksom? Men nej, jag måste ju tänka positivt att det här fixar vi och det här är liksom bara en... period. Bara 4 år till. Nej men alltså jag började seriöst kolla på lägenheter i Umeå i söndags. Bara, det här går, kommer inte att gå. Jag vet inte vad mer jag ska säga om detta. Jag tror jag ska byta gardiner nu. Tänka på något annat liksom. Idag kändes det verkligen som en helt annan luft. Alltså det var höstluft som hade kommit in i byn. Och jag tycker att alltid på hösten då känner man att nu måste jag ta tag i hemmet igen. Ni kanske kommer ihåg att ganska nyss, eller det var ju typ en månad sen snart, så var jag och Måns på Ikea. Och det här har liksom bara, det har bara stått här hela tiden. Jag köpte ju alltså 2 gardiner för att jag inte kunde bestämma mig, som jag ska ha i köket. De där gardinerna hade jag i vardagsrummet förut när jag hade prinsesskärringstilen. Så jag kanske gör det nu på en gång. Byter gardin. Så får vi se vilken av dem som blir bäst. Det kanske är snyggast med ljusgrå ändå. Och jag vill även byta ut den här lampan. Men jag tyckte det är så jävla svårt att hitta taklampor. Helvete vad det lever om idag. Jag får fan huvudvärk. Gör de ens? Jag börjar med. Den här skulle jag ta in before. Nej gud. De här ser fan bra ut. Och hur ful är inte den här stången? Undrar om jag fick ärva det av hon som bodde här förut. Ser så jävligt ut. Jag hette fel väg, säger jag ju nu. Oh my god. Man hade liksom 50% chans att lyckas. Nu kanske Måns blir jätteglad att jag får komma hem till en ny fräsch kök. Surprise honey! Vi har nya gardiner! Men vänta nu. Nej! Har jag gjort fel igen? Nej, det tror jag inte. Gud, ni är så spännande.
spännande när man ska vända sig om. Oj, jag tror det har varit bra alltså. Jo, det blir snyggt med mörkare gardiner här. Jag tror fan inte ens jag kommer att testa de här andra. De är för ljusa. Det här vart fan mycket bättre. Men jag tror jag ska ta ner den guldiga lampan nu direkt. För jag står inte ute och ser den en sekund till. Eller? Det kanske blir jättemörkt om kvällarna. Jag som nu är ensam. Okej, nu börjar jag direkt kolla på nya lampor. För jag tror att det kommer att bli pricken över i ett då. Och den här kändes ganska aktuell. Men vad dyrt det är. Den där tror jag blir för låg. Och det jag tänkte, får man göra exakta kopior typ? Men den där skulle jag vilja ha i hallen. Jag vill ha en ny hallen också. Ja, nu är det verkligen dags att ta tag i sin egen lägenhet. Alltså, Macy kändes inte fy skam. Och så den svarta. Kolla. För det är så, jag har ju så himla litet bord. Den där blir det fan. Jag försökte fråga mamma och Fanny. Vad, vilken teknik? Röstar på Mio-lampan. Är alla från Mio, älskade mor? Tror, nej, den fanns inte i lager. Naturligtvis. Det blir fan den. 7.99. Nu är klockan 8 på kvällen. Efter jag beställde lampan där i alla fall. Och sen har jag bara suttit vid datorn och redigerat. Ätit middag och nu kom jag precis in från en Prominix. Men, jag kom ju på. Jag köpte ju en lampa på Ikea också nu och där. Som bara stått i ett hörn. Den här kostade typ 129 spänn. Oj. Men älskade Ikea, varför gör man en sån här sladd? Och hur kunde jag missa det? Alltså det känns som att Ikea gör ofta så här. De sätter fula färger på grejer. Vad vill de nå ut med det här? Alltså alla förstår ju att det hade varit snyggare med en vanlig svart sladd. Men då tänkte jag att för 129 spänn måste de göra den lite ful. Fan, hör ni vad som händer? Jag håller på att bli den vanliga negativa sandelsen innan Måns liksom. Sakta men säkert förvandlas jag tillbaka. Det har gått en dag. Den var jäkligt enkel att sätta ihop. Det ska man fan ha. Men är den typ brun? Jag funderar på att sätta den där. Alltså kanske det ska vara längst ut. Eller? Det här kändes mysigt. Att den måste släcka ner så här. Nej, det blir två runda under varann. Eller ska jag ha den på våning två? Man måste prova liksom, annars kommer man aldrig få veta. Typ där, alltså. Det är för varmt lampa. Oj, vad mörkt vart. Det är för varmt ljus. Jag vet inte fan om jag ska ha den där alltså. Kanske bara ställa den på golvet. Kan man göra det? Nej. Det är som ganska mörkt i det här hörnet. Och vad fan. Gud, jag måste ju ha något på väggen här. Så jag har helt glömt bort hur det ser ut hemma hos mig den här sommaren. Varför har jag ingen fönsterlampa? Åh, hörni. Det vart väldigt mysigt ändå. Tänk när man sitter här i soffan, blickar ut och bara, men gud, en myshörna. Nu ska jag sitta här. Själv i soffan. Jag antar väl att det känns jobbigast nu i början. Och sen vänjer man sig. Vad är det? Efter 2 veckor så är det en vana. Eller något sånt med allt man gör i livet. Men just nu känns det faktiskt skitjobbigt. Och jag känner mig deprimerad och sur. Så förlåt om jag har varit tråkig idag liksom. Men jag känner mig inte på topp. Något positivt är i alla fall att det börjar ju jävligt mycket program nu. Och jag tyckte den här säsongen av Love Island är skitbra. PH har börjat. Så jag tänker väl helt enkelt att jag får se jättemånga tv-program. Och sen kommer Måns vara här. Vilket sekund som helst. Nu ska jag bli positiv igen. När vi väl ses kommer det vara fantastiskt. Och jag redan nu börjar så här tänka på, åh, vad ska vi göra helgen så här. Då kan jag verkligen längta. Jag tycker att vi ska få på badhuset. Men jag ska sätta mig och fixa en miniatyrbild till en video. Och sen ska jag försöka lägga mig tidigt. Jag var vaken alldeles för sent, sover dåligt. Så det är kanske det jag behöver för att känna mig lite som en människa igen. Därför tänkte jag väl avsluta den här videon här. Vi ses förmodligen väldigt snart igen. Och hoppas det var kul, även fast jag har haft 92 olika humör i denna video. Fan, jag måste ha någon sjukdom. Okej, godnatt på er. Hejdå!